Välkomna då till Operation Freedom Bell, slaget om Las Vegas. Och vårt anfall mot Creech har fått fienden att inse att de måste agera för att säkra utkanterna av Las Vegas. Dessvärre är det sista vi vill att de ska göra det, för då riskerar de att skapa en bufferzon som våra styrkor kommer behöva stå sig igenom innan vi kan inta staden. Flygspaning har noterat att kinesiska styrkor, 4 plutoner mekaniserat infanteri, 2 plutoner stridsvagnar och 1 pluton artilleri har formerat sig vid motorvägen I-15. Baserat på artilleriets gruppering så tror vi att deras mål är den lilla staden Moapa. Mer information än så har vi inte fått. Vårt spaningsflyg blev bortjagade av en jaktpatrull av MiG-21-or. Från där de befinner sig är det bara en timmes körväg tills de når Moapa. Staden är inte evakuerad och skyddas enbart av en pluton stridsvagnar. Vi kommer skicka allt tillgängligt flyg för att engagera fiendens anfall. Ford Flight kommer att anfalla fiendens stridsvagnar och stridsfordon. Dessa förväntas befinna sig på motorvägen I-15 mellan Nellis och Moapa. Flyg inte för nära Las Vegas. Fientligt luftvärn är aktivt och flygning för nära stan kommer antagligen leda till ett sovjetiskt svar. Chevy Flight A4E har order att anfalla fiendens artilleri. Det står den parkerat vid en avfart på brytpunkt 2. När artilleriet är utslaget kan Chevy Flight assistera Ford eller Pontiac. Pontiac Flight har för uppgift att rensa luften på fientliga jaktflygplan. Vi förväntar oss 2-4 MiG-21 inledningsvis. Mesquit och Groom Lake är tillgängliga för omladdning och tankning vid behov. Hotbilden är de vanliga MiG-planen och att Las Vegas är intäckt av fientligt luftvärn. Det är samma hotbild som tidigare. Vi förväntar oss inte något modernt luftvärn kring fiendens anfall, utan vi tror att de kommer förlita sig på äldre eldenheter samt det dåliga vädret när att gömma sig för oss istället. Ford Flight kommer få full ranson med bomber, både klusterbomber och gamla Koreakrigsbomber, samt 4 stycken Sidewinders. Chevy Flight, ni får raketkapslar och Sidewinders. Och Pontiac, ni får bara Sidewinders. Vi kommer att flyga med brytpunkt 1 vid Betty. Sen kommer vi flyga strax över Creech mot Moapa. Och sen när vi har nått Moapa så kommer vi börja målspana längst med motorvägen. Och vi förväntar oss att motorvägen kommer vara förhållandevis lätt att hitta. Målområdet. Allting inom själva stan Moapa och Meadow Valley här, som markeras här, får inte anfallas. Allting inom blått får inte anfallas. Där finns egen trupp. Men allting på motorvägen eller på väg från avfarten där får anfallas. Vid den här korsningen här, nu vet inte jag om ni kan se min pekare eller inte. Men om ni tittar på den övre delen av den avlånga rektangeln så finns det en vägkorsning. Där har fienden grupperat spaningsförband och vi tror också att bland de spaningsförbanden kan lite luftvärn finnas. Egen styrka i byn är avsuttet infanteri med några stingers samt 4 stycken stridsvagnar. Så vi behöver inte slå ut varenda fientlig stridsvagn. Vi behöver bara slå ut till många så att stridsvagnarna i byn kan göra resten. Radiokanaler. De är precis samma som förra veckan. Och jag vill göra er uppmärksamma på att radiokanal 3 kommer användas för interna i grupperna. Och beroende på flygplan kommer den kanalen antagligen vara en digital kanal i SRS. Så ställ SRS så att ni kan sända på radio 1 för samband och radio 3 för grupp. Jag kan nu ta frågor.